Baby, this is what you came for. Hej allesammans, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det är jag, tack, men åh, jag har haft så mycket problem att filma den här videon. Alltså jag tänkte så här: ja, för min första Snapchat-frågestund så vill jag sitta utomhus när det är så fint väder. Kanske sitta med en sjö i bakgrunden. Så jag kollade på kartan, hittade en sjö, Järlasjön. Alltså, så jag åkte ut till Järla, aldrig varit där. Och gud, det var så fint. Alltså om ni bor i Stockholm och aldrig har varit i Järla så måste ni åka dit. Det var så himla fint. Jag vill bo där när jag får en man och barn och sånt där. Alltså det var så så fint. Hittade den perfekta bryggan, satte mig där. Helt spegelblankt vatten, en liten vass, en liten båt, en liten bro. Alltså det var så idylliskt. Och så från ingenstans kommer en fucking, förlåt jag svär, motorbåt. Titta. Och så den lilla bryggan som jag satt på, den bara började skaka så här. Hej eller... Nej men gud. Och sen så fattade jag inte hur Snapchat funkar, för att jag hade ju bett er skicka frågor via Instagram, eller så jag skrev det på Instagram. Så skickade ni frågor på Snapchat, och jag blev så himla nyfiken så jag satt och kollade på alla. Jag bara, åh vad kul, och sen när jag skulle börja filma så bara tryckte jag. Och bara, det gick inte att visa dem. Man kan bara visa dem en gång, och ni tycker säkert att jag är helt efter. Men alltså jag har ju inte använt Snapchat, jag har haft min Snapchat. Och jag har stalkat andra människor, typ andra youtubers och sånt där. Men jag har aldrig fått en snap, så att jag visste typ inte hur man öppnar en. Så sen kan man bara öppna en gång, jag är helt förvirrad. Oh, och sen så bara blåste det så mycket så att mitt hår flög så här och jag visste inte för man kunde höra vad jag sa. Allting var en mess. Så nu sitter jag här i mitt lilla kontor och filmar en Snapchat-frågestund. Jag kommer inte vara så här aktiv på Snapchat, utan jag kommer bara använda det för att ställa, alltså få frågor från er när jag ska göra frågestund och sånt där. All right, vi tar första frågan nu! Hej Therese, jag undrar om du som barn hoppade mycket studsmatta, för jag älskar det. Ja, det gjorde jag, men alltså på min tid, för typ 25 år sedan när jag var liten, då fanns det inga studsmattor, eller alltså vad säger jag nu ens, det fanns studsmattor, men det fanns inga sådana där stora som ni har i era trädgårdar nu. Jag hade en som var typ en meter bred, och det är i mitt sovrum, och så stod jag och hoppade på den. Vinka till kameran, hejdå. Hejdå. Nej, jag ska på en först. Strax ska jag åka hem till min tjejkompis Anna. Vi ska promenera så här runt en sjö. Så himla mysigt. Mille snill. Hej Therese. Jo, vi undrar bara om du kommer fortsätta göra vloggmånader efter det som hände. Vi älskar dig jättemycket. Hejdå. Hejdå, hej. Puss, tack. Om jag kommer fortsätta göra vloggmånader. Ja, men det vill jag göra. Alltså mitt mål är, oj, mål är verkligen, alltså jag tycker att det är asroligt att göra vloggar. Jag tycker att det är så himla kul. Och det är mysigt så här att leva så. Det är typ mysigt att filma vad man gör. Och det är alltså så fantastiskt att kunna gå tillbaka och kolla vad jag gjorde den 1 maj. Nej, det kan jag ju inte göra, men 1 april. Alltså ni vet, det är roligt att gå tillbaka och kolla i arkivet också. Så att jag vill verkligen det, men jag känner att jag så här. Jag vill nog flytta härifrån först och börja om på ny kula. Alltså inte flytta till någon annan stad utan bo i Stockholm, men flytta till en annan lägenhet och kanske inte filma där jag bor så att jag slipper det här problemet med att folk kommer hem till mig. För att det stör liksom mitt psyke. Jag är inte stark här uppe. Och men annars, ja, jag vill jättegärna. Sen, det är lite problem där. Alltså efter det som hände när de ringde till mamma så är jag ju inte jättesugen på att visa mina föräldrar videos. Och jag älskar mina vänner. Alltså jag är så rädd om mina vänner. Precis som jag är rädd om mina föräldrar. Så därför så vill jag liksom skydda mina vänner också. Så det känns nästan så här, när jag vloggar, om jag inte visar mina föräldrar och inte mina vänner, vad är det jag ska vlogga? Men jag vill det. Gud, vilket långt svar. Jag vill fortsätta vlogga, tjejer. Hej Therese, jag undrar vilken din favoritlåt är. Oh, tack. Bra fråga. Beyoncé's Hold Up. Alltså gud, jag lyssnar på den dygnet upp. Rump. Nu bara står den och laddar. Jag borde ha gjort en sån här Therese testa teknik på Snapchat. För det här är fan inte lätt alltså. Hej Therese, vad för märke på din solkräm och vilken styrka det är, typ 30-40 och ja, vet. Åh, fint.
fin. Och så skrev hon I love you so much. Jag har faktiskt nu, eftersom att jag kommer göra en video tillsammans med Ako, så har jag så mycket jag kan visa er. Jag har fått den här Sun Lotion 30. Här är också 30, sån här sprayform. Och sen så en för ansiktet som är 50. Så att jag tänkte köra på den här nu i sommar faktiskt. Jag älskar dig supermycket, så tack! Hej Therese, jag undrar om du kunde göra en video där du testar mathacks, för att jag är obsessed med mat just nu, så det skulle verkligen underlätta. Oh, men gud, vad kul! Vilken kul idé, mathacks! Jag har nog aldrig ens sett en sån video. Jag måste kolla på YouTube ifall det finns såna videos och få lite inspo, och sen återkommer jag. Tack så mycket för videotipset! Vi undrar om du har spelat någon sport eller någonting när du var mindre. Och vilken sport var det i alla fall? Älskar dig! Tack så mycket! När jag var liten så gick jag på pingis och sen så har jag gått på tennis. Men det är de enda sporterna. Hej Therese, jag undrar om du någonsin har gjort någonting olagligt. Älskar dig! Tack så mycket! Har jag gjort någonting olagligt? Ja, det har jag gjort. Alltså, kommer ni ihåg att jag har berättat att när jag var liten så snattade jag? Det får man inte göra. Det gjorde jag och sen... Men jag tror inte jag har gjort så mycket olagligt faktiskt. Jag är en ganska duktig tjej. Nej, det är nog det enda olagligt jag har gjort. Jag har tyvärr ingen fråga, men jag vill bara säga att jag älskar dig så mycket. Alltså, jag älskar dig. Du är bäst på YouTube och... Alltså... Jag tror inte ni förstår hur mycket det betyder när ni säger sådär. Jag blir så himla glad här inne. Alltså... Tack fina du. Gud, laddar du så länge? Är det mitt internet som är långsamt eller brukar Snapchat alltid vara så här långsamt? Hej Therese, min fråga till dig är om du är ihop med någon. Älskar dig, hejdå. Tack så mycket, nej jag är inte ihop med någon, I wish. Hej Therese, tråkigt att folk inte kan respektera dig och ditt privatliv. Men jag stöttar dig och hoppas att din kanal går bara bättre och bättre för. Kram. Men alltså, hur fin. Tack så mycket, bästa du. Hej Therese, jag undrar ifall du fick väl gå i vilken sport som helst, vilken sport skulle du vilja gå på då? Tack! Vilken sport jag skulle vilja gå på. Alltså jag är ju en lat mask. Alltså jag gillar ju inte att bli varm och svettig. Tyvärr, jag önskar att jag vore mer sportig, men jag är inte det. Så att skulle jag få gå på vilken sport jag ville, någon sport där man sitter still bara. Så finns schack. Är det en sport? I så fall väljer jag schack. Kolla, alla bara står och laddar. Jag förstår inte ifall det är något fel på mitt internet, eller om det är Snapchat, eller om det är jag. Therese, du är min favorit-youtuber. Min fråga till dig är, vilken är din favorit-youtuber? Vilken bra fråga, vet ni, just nu, alltså jag byter hela tiden favorit-youtubers. För någon vecka sedan så sa jag säkert Sakoni Jolie, veckan innan det så sa jag säkert Heja Internet, veckan innan det så sa jag säkert Felicia Bergström. Och det är inte att jag så här, inte längre gillar de youtubers, det är inte det jag säger, utan ja, men ni har säkert samma sak, att visst, alltså ibland så, jag vet inte, man typ ändrar smak och sådär. Just nu så är jag helt besatt utav Cammy. Cammy, gud jag kan inte säga hennes efternamn, Husum Rosensköld, ja det var väl rätt. Cammy, love her vlogs. Hej Therese, gratantia. Nej! Vet du om det finns någonting typ sockerberoende? För varje gång inte jag får socker så blir jag så här jättetrött. Vet du om det finns någonting där? Jag är mycket om det var. Men så här, jag blir jättetrött när jag inte får socker. Och när jag får socker liksom, då mår jag typ bra igen. Så. Om det finns någonting där på. Nej men alltså gud, jag känner med dig. Alltså jag är precis likadan, vet ni. Ibland så måste, alltså ibland äter jag till och med socker innan frukost. Alltså jag är så sockerberoende och jag vet att det är ett gift. Socker är ett gift, man ska inte äta socker på det sättet. Alltså det finns ju bra socker också, typ druvsocker tror jag. Jag har inte jättebra koll som ni hör, men jag känner också att jag blir trött när jag inte får socker. Och jag kan typ få huvudvärk när jag inte får socker. Vi måste ta tag i det här hörni, jag känner att jag måste typ avgifta mig själv. Ja. Så nej, inga tips, förlåt. Tilda. Hej Therese, jag älskar dig jättemycket som en videos. Jag undrar bara, är du allergisk mot någonting? Älskar dig! Ah, älskar dig också! Är jag allergisk mot någonting? Nej, jag är faktiskt inte det. Men däremot så kliar det alltid i halsen när jag äter melon. Alltså det börjar klia på tungan och i halsen så att jag typ måste sitta så här. Alltså när jag äter melon så sitter jag så hela tiden. För att det kliar så mycket i halsen. Så det kanske är, jag kanske är lite allergisk, men inte något annat. Och så undrar jag vad din favoritsmak på glass är.
Oh, favoritsmak på glass. Eftersom att jag är vegan så äter jag ingen så här glass som är gjord med, ni vet, komjölk, alltså så här vanlig gräddglass och sånt där, och mjukglass som man köper ute på stan, det äter jag inte. Utan jag äter ju isglass och så äter jag sorbet. Och jag älskar hallonsorbet. Oh, oj, men alltså det är så gott. Oh, japp. Hörrni, jag ber om ursäkt för världen så länge sedan video, men det här var så mysigt, hörrni. Alltså det här var verkligen så kul. Ni kan stänga av om ni vill, jag fortsätter här. Nej, jag tryckte fel. Nej, vart tog du vägen? Therese, du är världens bästa youtuber och jag älskar dig jättemycket. Och jag undrar när din lägenhet blir klar ungefär. Alltså det sista som jag ska göras nu, det är ju att sätta kakel. Jag har bestämt mig för marmorkakel, guys. Jag vet inte ifall det blir bra. Det kanske så, alltså man brukar ju ha marmorbänkskiva, men jag har en träbänkskiva och ska istället ha marmor där. Så att jag vet inte riktigt hur det kommer se ut, men ja. Ah, det är bestämt i alla fall, och sen så ska elektrikern sätta fast såna här kontaktuttag och sen är jag done. Och de kommer fixa det den här veckan, eller i alla fall kaklet kommer fixa den här veckan, så kanske elektrikern kommer nästa, jag vet inte riktigt. Men så den här veckan eller nästa. Dagens sista fråga är från Alma Larsson. Jag hoppas att det är jättebra. Jag undrar, skulle du vilja ha ett eget sminkmärke och hade du vilja släppa för produkter då? Puss! Alltså ja, det hade varit jätteroligt att få släppa ett eget sminkmärke som verkligen är så här 100% vegan, som jag gillar, och som inte är testat på djur men som ändå är bra. Så det hade varit jätteroligt, för att jag tycker ju personligen att det är jobbigt och så här, innan jag köper något nytt smink, nu köper jag ju väldigt sällan smink, men när jag väl vill köpa någonting så måste jag alltid så här googla, ni vet, kolla på Petas hemsida, är den testad på djur, nej bra, och sen måste jag googla alla ingredienser så att jag kollar att den inte innehåller något så här löss, ni vet, vissa smink innehåller ju löss och typ så här andra djurgrejer, så måste jag googla, alltså det är bara jobbigt. Så det hade varit asnice att eget sminkmärke där man vet att allting är tipptopp, ingenting testat på djur och som är bra skit liksom, men samtidigt billigt. Alltså, ja, det hade varit jätteroligt. Tack, vänta, nu funderar jag, var det någon mer fråga hon frågade? Jag kommer inte ihåg, men tack så mycket för att ni tittade idag. Och sorry ifall det blev en lång video, men det här var så mysigt. Vi ses imorgon igen, puss och kram. Ciao.